Lilleman tävlar med en Volvo Turbo. Han är bara 23 år, men redan svensk mästare. En mästare som kan göra vad han vill med en bil. Träningsdisciplinen och tävlingsrutinen gör honom till en säker stuntförare som inte tar större risker än vad nöden kräver. Precisionskör Lilleman och Roffe. De har Kimmo på taket och 15 meter steg i utfäll. Ett misstag i tajmingen mellan de båda bilarna och Kimmo får stora problem. Bilarna kör i 60 km i timmen. Kimmo går armgång. Ingen livlina. Tappar han taget hinner Lilleman aldrig väja. En av gubbarna på lastbilsflaket har ramlat av och ska landa i ett växthus. Huset är specialbyggt med så kallat breakaway glas och balsa. Glaset tillverkar vi själva. Det ger inga skärsår. Vi ska dra ut gaven här samtidigt som man ramlar genom taket. Med tanke. Det är Kimmo som ska landa på rygg bland grönsakerna. Sveriges bästa och ramstumpen. Ett fysiskt fenomen. Kimmo är trefaldig svensk mästare i brottning. Minutiös. Chansar aldrig. Kimmo vill alltid ha allting fullständigt klart för sig. Han är noggrann. Känner sig själv. Det i kombination med stort mod gör honom till en mycket bra stuntman. Oj, helvete!
gälla. Thank you.